Tack. God kväll. Vi ska få lyssna till musik av Anders Hillborg, Paul Dukas, Göran Fröst, Manuel de Falla och Bent Sörensen. Med rörelsen som någon sorts röd tråd. Och eftersom det är sista kvällen som vi gör det här programmet ikväll, så tänkte faktiskt jag börja med någonting väldigt spontant. En typ av improvisation. Så det här våldsamt spontant kanske inte är när jag tänker efter. Jag har en del citat. Alltså att jag citerar kända kompositioner. Hur som helst. Egentligen nästan bara citat. Jag gör ofta så där, citerar alltså. Jag vet inte, jag försöker komma i kontakt med någonting, tror jag. Eller kanske vi försöker klättra på mästarnas axlar. Eller också försöker jag bara komma in på en snygg harmis. Vilka är vi egentligen? Är vi trollkonstnärer som utför, eller är vi barnen i förtrollningen? Är det här ett genrep eller är det på riktigt? Hörs jag? Hör ni mig? Vilken tur. Är det vi som sitter i trådarna eller styr vi? Har vi själva trollbundit trådar emellan oss för att höra samman? För att dela någonting? Sköra, löst ihopsatta trockeltrådar som håller eller brister. Där livet hänger på den sköraste. Själen ryser inför tomrummet och vill kontakt till vad pris som helst. Vi ska få lyssna på Göteborgs symfoniker. Och jag tänkte faktiskt just ikväll, eller jag har fått äran, ska man väl säga, att vara någon sorts uppvärmningstalare, som ni märker. Det bygger egentligen bara på att jag på det här sättet pratar för mig själv och drar av mina extra nummer i starten på konserten. Det låter väldigt konstigt så här när jag säger det, men jag spelade en konsert med Ivri Gitles, violinlegenden, för några år sedan. Han var då 90 år nästan. Och han sa, precis innan vi gick in på konserten, så sa han: Martin, är det okej om jag tar alla mina extra nummer nu i starten på konserten? För att jag är inte helt säker på att jag får göra dem i slutet på konserten. Det tyckte jag var ganska kul sagt. Jag tog fasta på det. Thank you.
Att vare sig vi är uppvärmningstalare eller vad vi än är, så är vi alldeles besatta av detta med att föra en dialog. Den schizofrena människan till exempel, när den schizofrena människan hör imaginära röster, så reagerar signalsystemet i hjärnan precis som om det vore verkliga. Precis som ni och era signalsystem reagerar nu när ni hör mig prata i verkligheten. För ni hör mig fortfarande, va? Vilken tur. Hur som helst. Att tala för sig själv är alltså ingen monolog, det är en dialog. Vi sitter ju ibland ensamma, eller för oss själva, och säger att vi känner oss så ensamma. Men jag brukar tänka att in i huvudet är det ju massor med sällskap. Många röster samtidigt. I alla fall i mitt huvud. Ibland skenar min tanke. Allting övergår i ett obegripligt babbel. Ett monotont mummel. Trollkarlar och läringar brottas med komediefigurer. Pulcinella tar du kass i båten och ror över gör en trasig docka. Anden som måkade blir mitt länge titt. De babblar i mumpa varandra. Som en babblande pappa går in i skabbinet och verkar tacka. Thank you.
Tack så jättemycket. Min tid som uppvärmningstalare börjar närma sig sitt slut. Vi ska göra plats för Detangled. Jag tackar för mig. Det var roligt att lära känna er. Uppvärmningstalaren, lite grann som ryttaren som rider bredvid huvudrollsinnehavaren i en västernfilm. Som har hela prärien framför sig. Ett uppdrag i livet, som tror att han har något viktigt att säga. Och så blir han skjuten i första scenen, faller död när jag kommer aldrig mer tillbaka. Det är... Jag är lärlingen. Lärlingen som tvekar, tvivlar, trevar. Som längtar likt dockan efter att bli levande. Och som vill kontakt till vad pris som helst. Och ryser inför tomrummet. Kontakt. Kontakt. Kontakt.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
eftersom det här är sista kvällen vi gör det här, så tänkte jag avsluta med någonting väldigt, väldigt spontant. Och eftersom vi har gjort alla våra extra nummer, så har jag frågat om jag kan få in ett trumset. Och det är det som är på väg nu, får jag hoppas. Det är ju så att det har handlat en del om blås och framförallt om klarinett ikväll. Och historiskt sett så var ju, som ni vet, Benny Goodman en stor legend. Inte bara på jazz skulle jag säga, utan om jag skulle utse någon stor figur i historien, så är det Benny Goodman på både klassiskt och jazz faktiskt. Han beställde massor med verk, Bartok, Mio, Poulenc, Hindemith, Copeland, som vi gjorde här för någon månad sedan. Allt detta beställde och betalade Benny Goodman själv för. Han hade också en väldigt god, jag vill inte säga god kollega, jag tror att de var mer konkurrenter, men han var väldigt bra på att spela klarinett. Det var Artie Shaw. Och Artie Shaw var tyvärr, skulle man säga, mer berömd för hans kvinnoaffärer än för hans klarinettspel. Han hade väldigt mycket Hollywood-tjejer, kan man väl lugnt säga. Men han var framförallt en jazzklarinettist av rang. Och de var som sagt var lite granna konkurrenter. Benny Goodmans fan utsåg ju Benny Goodman till The King of Swing. Och det tyckte inte alls Artie Shaws fans om. Så de utsåg Artie Shaw till The King of Clarinet. Men det tyckte inte Artie Shaw om. Han sa att Benny Goodman spelar klarinett, jag spelar musik. Och det gjorde han ju definitivt. Och han skrev också musik, Artie Shaw. Och han skrev en klarinettkonsert som faktiskt bara är 4 minuter lång i den här tappningen som vi gör. Så jag vet inte riktigt varför den heter klarinettkonsert, men den är synnerligen effektiv i en orkestrering av Hans Ek. Tack så jättemycket för ikväll.